Amir Mekki. Det är Amir Mekki. Jag kan prata om Amir Mekki. Mekki. Amir Fated Mekki föddes den 6 maj 1997 i Köpenhamn i Danmark. Hans storebror Fakri föddes 2 år tidigare och är idag 29 år gammal. Amir Mekki, eller Spöket, boxaren som han kallas, kliver fram som en del av den nya generationen gangstrar i Malmös och Sveriges undervärld. Ung, ultravåldsam och verksam över hela världen. Amir Mekki blir senare efter en serie av mord, narkotikasmuggling och bombdåd på den spanska solkusten klassad som High Value Target av europeisk polis under 2018. Ledaren för den fruktade Malmöligan Amir Mekki åtalas för att ha bedrivit omfattande narkotikabrottslighet i Europa och Sverige. Totalt handlar det om 54 kilo kokain med ett försäljningsvärde på drygt 50 miljoner kronor. Amir Mekki avslöjades när polisen knäckte den krypterade kommunikationstjänsten Encrochat. Amir har från Dubai medan han var efterlyst via de krypterade chattarna bedrivit omfattande narkotikabrottslighet i Europa och Sverige. Amir har samarbetat med och lett kriminella aktörer i bland annat Nederländerna, Belgien, Danmark och Sverige. Bevisningen bygger huvudsakligen på uppgifter från Encrochat. Den åtalade narkotikabrottsligheten omfattar totalt 54 kilo kokain där Amir enligt åtalet på detaljnivå har styrt utformning, blandning, transportering och försäljning av narkotikan. Enligt stämningsansökan erkänner Amir narkotikabrottsligheten men förnekar vapenbrottsligheten. Huvudmannen Amir Mekki som greps i Dubai 2020 efter att ha varit efterlyst hade avtjänat sitt straff och skulle släppas fri efter några veckor. I ett desperat försök gräver svenska myndigheter då plötsligt fram flera år gamla brottsmisstankar ur byrålådan för att fortsatt hålla Amir Mekki häktad. Amir blev utlämnad av Spanien till Sverige sommaren 2023, men nu har han blivit åtalad för försök till grovt narkotikabrott, flera fall av synnerligen grov narkotikasmuggling, flera fall av grovt narkotikabrott, grov smuggling och synnerligen grovt vapenbrott. Svenska myndigheter vill även åtala Amir för förberedelse till mord, men det kan de inte verkställa förrän Spanien har samtyckt att Amir även lagförs för dessa brott. Det framgår enligt åtalet att Amir Mekki drog in mycket pengar på narkotika och verkade ha ett stort nätverk med säljare, transportörer, kurirer och köpare. Något dessa sammanställningar från förundersökningsprotokollet bland annat visar på. Amir utlämnades till Sverige 10 augusti för aktuell utredningsräkning. I totalt 8 förhör har Amir förnekat brott, varför utredningen har bedrivits utifrån de premisserna. Men 28 juni 2024 slutdelgavs Amir och hans försvarare ett förundersökningsprotokoll. Under slutdelgivning påkallade Amir och hans försvarare ett förhör som hålls 15 augusti 2024. Där Amir erkände en stor del av den i utredningen påstådda brottsligheten och att det var han som ensam brukat alias Slick Shrub och Marvel Match på Encrochat. Jag är trött och jag vill bara få ett avslut. Jag ser ingen mening med att sitta och blåneka och ljuga domaren rakt upp i ansiktet när saker och ting är så tydliga som de är, säger Amir Mekki själv under ett polisförhör på häktet i Malmö i augusti i år. Med anledning av erkännandet gjordes en översyn av förundersökningsprotokollets innehåll och handlingar. Det innehåll som inte ansågs relevanta eller nödvändiga utifrån erkännandet som ingått i det ursprungliga förundersökningsprotokollet gallrades bort. I de fall enstaka delar av ett dokument inte ansågs relevanta så maskades dessa stycken. Ett nytt protokoll har alltså sammanställts där delar av det första protokoll som slutdelgavs antingen maskats eller tagits bort. Utifrån Encrochattarna där Amir använder bland annat smeknamnet Slick Shrub framgår det att han behandlar stora volymer av olika typer av narkotika. När på undantagslöst använder man token-systemet för olika överlämningar. Det framgår även att Amir är leverantören som bland annat gängen Dödspatrullen, HSL, Headshot-ligan, Bredängsnätverket, Västeråsnätverket och Södertälje-nätverket köper av. Stora transporter av hasch och kokain är bland annat det leveranserna innehåller.
Det funkar så att Amir är den som säljer narkotikan, gör upp affären med motparten, köparen. Amir anlitar en person som ska överlämna narkotikan, en så kallad TP, transportör. Köparen i sin tur anlitar en person som ska ta emot narkotikan, kurir. Kuriren tar en bild på en sedel, token, där sedelnumret är synligt och skickar denna bild till köparen. Köparen skickar sedan bilden vidare till Amir som i sin tur skickar bilden till transportören. När transportören och kuriren sedan är på förbestämd plats möts dessa två upp. Kuriren visar då upp sin sedel, token, för transportören som jämför sedelnumret med det som han fick skickat till sig på bild. När allt detta har kontrollerats så överlämnas lasten till kuriren som i sin tur överlämnar sedeln till transportören. På det här sättet ger de båda parter garantier och kvittenser. Transportören vet att det är rätt mottagare för lasten och kuriren lämnar ifrån sig sin sedel, token, som ett kvitto på att han har mottagit narkotikan. På detta vis har transportören kvitterat att han levererat godset till rätt person och kuriren har också kvitterat att han har mottagit narkotikan då han längre inte har kvar den sedel, token, som han bevisat för alla led att han har genom att skicka foto på den till köpare, säljare, transportör. Vid flera tillfällen chattar Amir Mekki med efterlysta 33-åriga Ahmed Abdullahi Farah från Malmö som tidigare är bland annat dömd för grova narkotikabrott. Han är mer känd som Gambino, tillhörande dödspatrullen, och enligt uppgifter hade Gambino fått uppgiften att etablera Los Suecos i Stockholm. Amir chattar även med Shubre som är en av 4 i kärnan av dödspatrullen. Vid ett tillfälle chattar Amir med Gambino om ett tjafs om några 1000 kronor gällande en narkotikaleverans till HSL, Headshot-ligan. Gambino skämtar att han kan swisha Amir och säger "Du vill starta andra världskriget för 2000 kronor". Leopard Master, som är Gambinos alias, skriver till Slick Shrub, Amir Mekki, om vad som skrivs mellan Leopard Master och Oldwood som tillhör HSL och kommenterar chatten om vem som hasslar vem egentligen. Gambino försöker igen förhandla ner sin skuld till Amir Mekki, men det går inte. De fortsätter att skriva att det är orimligt att någon ska hassla en sådan liten summa som 2000 kronor. Samtidigt menar Amir Mekki på att det inte är okej, för om alla tar 2000 kronor så blir det mycket i slutändan. Han pratar även med Gambino och Shubre från dödspatrullen angående kidnappningen av rapstjärnan Einar. Det ryktades tidigt att dödspatrullen låg bakom kidnappningen, vilket de inte gjorde, och de skämtar lite omkring det. Vid ett tillfälle blir Amir kontaktad och har en lång chatt med en man som bedöms tillhöra motståndarsidan Alliansen. Dialogen tolkas som att användaren Sonic Tin, vars riktiga namn är Mohammed Ali Mohammad, som går under smeknamnet Biggie, hetsar Amir Mekki att visa att han är så grym och mäktig som han vill framstå som. Sonic Tin refererar även till Slick Shrub som boxaren, vilket tydligt visar att Sonic Tin uppfattar att han skriver med Amir Mekki. Ridwan Taghis nätverk som Amir Mekki samarbetade väldigt tätt med använder alltid SIRD när de chattar med varandra. Så det är något man kan se återkommande när man läser igenom de krypterade chattarna, att han har frekvent kontakt med de som tillhör den nederländska kartellen. I slutet av sin tid i frihet bedöms Amir mest ha kontakt med en dansk medborgare, en pakistanier som heter Imran Iqbal, men kallas Lalle. Han bedöms tillhöra Loyal to Familia, LTF-gänget, i Danmark. Lalles bror dömdes i slutet av 2021 tillsammans med flera för hantering av en mängd inte understigande 100 kilo kokain och 80 kilo hasch och fick 15 års fängelse. Danny Jude förväntas att släppas fri till våren 2025. Om vår analys av förutsättningarna för åtalet mot Amir Mekki stämmer så riskerar han 10 år i fängelse och utvisning. Efter ett par år i Hässleholm slår sig familjen till ro i Malmö. Mellansonen i familjen sticker tidigt ut. Han upplevs som kaxig och hamnar ofta i bråk. Redan på mellanstadiet kopplar skolan in socialtjänsten i hopp om att få Amir på rätt köl. Under skoltiden avlöser orosanmälningarna till socialtjänsten varandra. Men då rinner alla ut i sanden när Amir Mekkis pappa sätter ner foten och säger att familjen inte är intresserad av det stöd som erbjuds.
Amir har hög frånvaro i skolan. Han är mer intresserad av vad som sker på fritiden. Han tränar boxning på den lokala klubben nästan varje dag och han tillbringar många timmar på ett IT-café där han spelar datorspel tillsammans med sina vänner. Han börjar umgås i kretsar som oroar både fadern och socialtjänsten. Kort efter han har blivit straffmyndig bryter han sig in på sin skola och stjäl datorer. Amir Mekkis tonår är en speciell tid i Sverige. När de nya gängen växer fram så ritas den kriminella kartan om. De gamla maktspelarna i den undre världen kan inte längre styra och ställa som de vill. Nu blir de utmanade av nya ungdomsgäng som vill ha en del av kakan. Tonåringar som önskar att ta sig upp i hierarkin och som är redo att ta till våld. Redan i grundskolan kallas Amir iskall. Hans rektor berättar att den lilla pojken aldrig erkände ett fel. Polisen kommer i kontakt med honom 2012 efter ett slagsmål på Möllevångsskolan som han går på. Efter slagsmålet följde inbrott och stöld. Sedan fortsätter resan med rån, försök till rån, LVU-placering och narkotikabrott. Han uppger senare vara besatt av tanken på att inte dö, som en nobody. Det började med småbrott på Möllan i Malmö, men han skulle snabbt bli en tung spelare i de internationella knarknätverken. Vid ett tillfälle, mitt under Sveriges kanske värsta gangsterkrig mellan Amir och den så kallade alliansen, är alliansen beredd att betala 2 miljoner kronor bara för att ta reda på var i världen Amir Mekki befinner sig. 21 år gammal undviker han döden med ett hårstrå när han blir skjuten och 3 av hans vänner mördades. Spola tillbaka till tonåren och Amir Mekki var då en väldigt duktig och lovande boxare. Men när han bröt näsan la han boxningshandskarna på hyllan och började snabbt klättra i Malmös kriminella värld. Innan Amir har fyllt 18 år är han redan misstänkt för att ha utfört minst ett mord. Redan som 17-åring satt han häktad i 3 månader misstänkt för inblandning i ett mord. I utredningen placerar polisen ut mikrofoner i en lägenhet i hopp om att Amir Mekki och hans misstänkta kumpaner ska prata om sin brottslighet. Mordet förblev olöst, men från avlyssningen kunde polisen dra slutsatsen att Amir Mekki tagit klivet upp till en ledande ställning i Malmös våldsamma gängvärld. Innan Amir har fyllt 18 år är han redan misstänkt för att ha utfört minst ett mord. I april 2015 dömdes Amir för rån tillsammans med sin storebror och 4 andra män. 2018 har Amir Mekki redan varit misstänkt för flera mord i Sverige men släppts i brist på bevis. När han var 20 år gammal la polisens operativa råd en 1/3 av sin årsbudget på att punktmarkera honom utan att det ledde till någon fällande dom. När han blev skadeskjuten vid trippelmordet var han redan misstänkt för mord i Spanien och i Sverige. Myten säger att som tonåring efter att en vän har blivit pressad på pengar av ett MC-gäng så kliver Amir beväpnad och ensam in i gängets klubblokal och hotar medlemmarna. 27 mars 2015. Vid klockan 11:15 natten mot fredag kom det larm om skottlossning i centrala Malmö. En 24-årig man hittades skjuten med flera skott på Södervärnsgatan nära Sankta Maria-kyrkan på Möllevången. Offret, 24-åringen som hette Skembim, avlider av sina skador. Amir Mekki samt hans vän Atto var de misstänkta gärningsmännen vid mordet. 12 april 2016. Vid klockan 13:15 natten mot tisdag sker en skottlossning på Gullviksborg i Malmö. På Sensorsgatan avlossades minst 8 skott och en 39-årig man träffades med flera skott. Enligt uppgifter sköts offret först med 2 skott i bröstet när han försökte att fly. Därefter ska gärningsmannen ha gått fram till det liggande offret och skjutit honom upprepade gånger i ansiktet. Enligt uppgifter var Amir samt hans bror Fakri misstänkta som skyttarna. 2 november 2016. Vid klockan 22:01 på onsdagskvällen kom det larm om en ny skottlossning precis efter en annan hade skett i Malmö. Nära Annelundsgatan i Annelund gömde sig enligt uppgifter 2 skyttar när måltavlan, en 20-årig man, kom gåendes på en gångväg med sitt sällskap. De 2 gärningsmännen ska sedan ha avlossat minst 15 skott med automatvapen
varav flera träffade den unga mannen. 20-åriga Kendrim, lillebror till Skembim, träffades av flera skott och avlider av sina skador. Enligt uppgifter var Omar Kaka häktad misstänkt för mordet. Motivet enligt uppgifterna var att dödsoffret Kendrim hade pratat om att hämna sin brors, Skembims, mord, och en annan ung man, Saki, misstänks för att ha lurat ut offret. 3 januari 2017. Vid klockan 20:44 på tisdagskvällen kom larmet om skottlossning i Malmö. Det hade skett en skjutning i ett grönområde vid Docentgatan på Hermosdal. När polisen kom fram fann man en svårt skottskadad ung man liggandes på en gångbana i grönområdet mellan Docentgatan och Hermodsdaltorget. Enligt uppgifter sköts offret, 21-åriga Alban, ihjäl med över 20 skott, varav många var i ansiktet. 2 personer såg springa iväg från platsen. I oktober 2016 hade offret blivit gripen med kokain och förpackningspåsar på ett hotell i Kristianstad. Totalt 4 skjutningar skedde i Malmö på mindre än 24 timmar vid 3 januari 2017. 4 mars 2017. Vid klockan 22:13 på lördagskvällen kom det flera larm om skottlossning i Malmö. På Kronotorpsgatan i Segervång avlossades minst 5 skott mot en bil och den 23-åriga föraren ska ha skjutits sen krockat med en annan bil vid platsen. Strax efteråt påträffades ytterligare en man, 22 år gammal, skottskadad i en lägenhet en bit från platsen. Även den 22-åriga mannen fördes till sjukhus med allvarliga skador. Bägge offer satt i bilen som var stillastående när skjutningen började. 23-åringen försökte köra därifrån men krockade och dog av sina skador. Och den andra 22-åriga mannen träffades och tog sig sedan in i lägenheten. Det är rapparen Maysems 23-åriga lillebror Akram som skjuts ihjäl och hans 22-åriga vän skadas men överlever. Lillebrodern ska enligt uppgifter köra sin brors, rapparens bil, och därför fanns det spekulationer om att rapparen var det egentliga målet för skjutningen. 2 misstänkta gärningsmän har setts lämna platsen på en cykel. Det är Amir Mekki och Hamade som häktades misstänkta för detta mord, men båda 2 släpps senare. 29 mars 2017. På morgonen följer den 26-åriga bästa vännen med rapparen Maysem till en ceremoni inför lillebroderns begravning. Under begravningsdagen när rapparen förbereder sig för att sörja och begrava sin lillebror säger bästa vännen att han är besviken på Maysem. På kvällen hämtar bästa vännen upp rapparen som bär skottsäker väst för att köra honom hem. Innan ska han bara svänga in i bostadsområdet Lindeborg för att sälja knark åt en kund. Vännen är ovanligt tyst och rapparen Maysem anar att något är på gång. Jag tänkte att det kan inte vara sant att han vill lura mig. Han är min enda vän, helt ärligt. Jag litade på honom. Bästa vännen stiger ur bilen som nu är parkerad på Dansörsgatan. Rapparen tittar i backspegeln, ser honom gå och inser att det är en fälla. Han hoppar över till förarsätet för att vara beredd. Första skottet kommer in genom bakrutan. Han tittar bak och ser en man i rånarluva och svart keps med ett automatvapen som fortsätter att skjuta på honom när han är fångad i bilen. När en polispatrull kom till brottsplatsen strax efter skjutningen satt rapparen kraftigt blödande i en bil. Minst 7 skott har avlossats mot rapparen och han har träffats av kulor i käken, i armen, i vänster skuldra och i buken. Han är mycket allvarligt skadad men överlever mordförsöket på grund av hans skottsäkra väst. Den 25-åriga rapparen har alltså lurats in i en dödsfälla av sin närmaste och bästa vän. 26-åringen blir också åtalad och fälld för medhjälp till försök till mord och döms till 10 års fängelse i hovrätten. Enligt åtalet ska det ha rört sig om 2 gärningsmän. Någon misstänkt för själva mordförsöket har dock polisen aldrig lyckats gripa, men det är Amir Mekki som ligger bakom det. 5 juli 2017. Under natten skjuter någon med automatvapen ett stort antal skott riktade mot rapparen Masons mammas lägenhet i Rosengård. 14 januari 2018. Vid 21:35 på söndagskvällen inträffade en skottlossning i närheten av Per Albin Hanssons väg
Och när polisen kom till platsen anträffades en ung man med skottskador. Han har träffats med flera skott i kroppen och i huvudet. 21-åringen sköts i samband med att han klev ur en taxi på Per Albin Hanssons väg när 2 skyttar kommer fram. Tomhylsor från 2 olika vapen hittas på brottsplatsen. Många personer blev vittnen till avrättningen. Offret fördes till sjukhus med ambulans men avled av sina skador. Han blev 21 år gammal och kallas Dodo. Han är också lillebror till rapparen Meysem som redan överlevt ett mordförsök och brodern som mördades på Kronotorpsgatan den 4 mars 2017. Så inom loppet av 316 dagar har 3 bröder skjutits. 2 till döds och den tredje brodern, rapparen, blev allvarligt skadad och alla misstänks ha blivit skjutna av Amir Mekki och hans vänner. 12 maj 2018. Den spanska knarkhandlaren David Maradona Villaramos, 37, sätter sig i sin lyxiga Audi vid kyrkan i San Pedro de Alcántara. Månaderna innan har minst 2 av hans affärslokaler drabbats av sprängdåd och mordbränder. Denna dag har Maradona precis varit i kyrkan med sin familj och sin yngsta son för en ceremoni. När hans fru och 2 barn går in i baksätet och hans vän sätter sig i främre passagerarsätet ska Maradona precis sätta sig i förarsätet. En mörkklädd motorcykelförare kommer fram och avlossar 5 skott på nära håll. 3 skott träffar Maradona i huvudet och han blir även skjuten i bröstet och axeln och avlider direkt på platsen framför sin familj. Maradona var ledare över nätverket El Gordos, tjockisarna. Morduppdraget är utfört av Los Suecos med Hamade som skytt och kontraktet kom från den så kallade dödsängen Ridwan Taghi, född 20 december 1977, som numera är en livstidsdömd marockansk-holländsk brottsling som blev huvudmisstänkt för minst 10 mord relaterade till organiserad brottslighet, narkotikahandel och att leda en kriminell organisation. Ridwan var bossen över sitt egna narkotikanätverk samt en del av superkartellen som kontrollerar en tredjedel av EUs kokainhandel. 7 juni 2018. På torsdagskvällen vid klockan 8-tiden kidnappades narkotikaimportören Danny J eller Danny Jude, Daniel Petrovski, 20-åriga lillebror av flera män utanför sin bostad på Eriksdalsgatan i Katrinelund i Malmö. Han dras in i en vit hyrd skåpbil och förs iväg. En skyhög lösensumma krävs och kidnapparna säger att betalar inte Danny så kommer han att hitta sin lillebrors huvud på Stortorget i Malmö. Klockan 8:10 på söndagskvällen hittar en privatperson den kidnappade 20-åringen. Lillebrodern säger ingenting i polisförhören. Enligt uppgifter fick lillebrodern en symbol inristad på kroppen och släpptes efter en lösensumma på runt 20 miljoner kronor hade betalats till kidnapparna. Amir Mekki och hans kumpaner ligger bakom kidnappningen. 3 unga män i 25-årsåldern anhölls och sedan blev 2 av männen häktade för människorov och grovt vapenbrott. 18 juni 2018. Vid klockan 8:13 på måndagskvällen kom det larm om skottlossning i centrala Malmö. Amir Mekki med andra vänner befinner sig på internetcaféet Galaxy på Drottninggatan i Malmö. 9 av dem gick sedan tillsammans ut på gatan för att ta lite luft. En ombyggd grå Saab 95 av kombimodell som har cirkulerat området under minst en halvtimme står parkerad utanför. Upp till 2 skyttar öppnar eld med AK-47 mot de 9 männen. Polisens tekniker hittar ett 20-tal tomhylsor på platsen. Skytten visste vad han gjorde, sa polisen. 6 män träffades av skotten och förs till sjukhus. 3 utav dem dör och en utav dem skadades allvarligt. Amir Mekki överlever mirakulöst trippelmordattacken där han är huvudmåltavlan. Han ska enbart blivit lindrigt skadad då han blev snuddad av en kula i benet. De som dör i skjutningen är 19, 27 och 29 år gamla. Omar Kaka och 2 bröder. Amir är bara 21 år vid tillfället men är redan en känd profil i den undre världen. Misstänkt för flera mordförsök och mord
samt blivit dömd för rån och narkotikabrott. Han och en av hans närmaste vänner, Atto, A2, är redan misstänkta för att begått minst ett mord tillsammans. Atto, A2, dödas senare i Tensta i Shottaz vs Dödspatrullen-konflikten. Enligt uppgifter tas det ut hämnd för denna aktion från Malmö, då den misstänkta skytten av Atto när han mördades, Ajes bror, blir mördad. 21 juni 2018. Vid klockan 10:10 på torsdagskvällen inträffar en skottlossning vid Lindängsplan i Malmö. 2 maskerade gärningsmän på moped dyker upp och avlossar flera skott mot en bil. Offret förs till sjukhus med en privat bil men avlider av sina skador. Offret är Alex Garas 24-åriga farbror. Alex pappa och offrets storebror var ledare över Wolfpack och han blev mördad 2011, ihjälskjuten vid det så kallade taximordet som var starten på taxikriget i Malmö. 3 juli 2018. På förmiddagen kontaktade Zakaria Awad Messar en 24-årig man och bad honom åka till en adress i Malmö, vilket han gjorde tillsammans med hans 29-åriga vän. 24-åringen har en hotbild mot sig och bär ofta skyddsväst. Men till Nydala kommer han utan vare sig väst eller bevakning. Han ska nämligen träffa 4 personer från området som han litar på. Kort efter de möts försvinner en av Nydala-männen iväg för att snart återvända med en pistol som han börjar avlossa mot 24-åringen och hans vän. 24-åringen träffas av 5 skott och avlider. Hans 29-åriga vän får 4 skott i kroppen när han försöker fly, men sen klickar mördarens vapen. Med hjälp av en kopierad tagg från hemtjänsten kunde mördaren snabbt hämta sitt vapen i en källargömma och komma tillbaka och sen utföra mordet. 29-åringen överlevde mordförsöket och pekade ut Zakaria som skytten. Zakaria fälldes för mordet och mordförsöket och fick livstidsfängelse. Hans 3 vänner friades helt. 16 juli 2018. På måndagskvällen vid klockan 21:28 kommer det larm om skottlossning i Rosengård i Malmö. En beväpnad man på moped kommer in till Rosengård och kör vidare på von Rosens väg. Saki skjuts med 2 skott som fäller honom till marken. Efter det har skytten kört fram sin moped och avslutat på närmare avstånd med 2 ytterligare skott. Av allt att döma har det sista skottet som träffat honom i bakhuvudet varit direkt dödande. Dödsoffret Saki satt häktad för kidnappningen av Danny Judes lillebror, men släpptes senare. En Gävlebo, Samir, menade åklagaren, var i Malmö för att utföra mordet på beställning. Mordet har föregåtts av noggrann planering och är en ren avrättning. Med tanke på att Gävlebon helt saknar koppling till Malmöområdet och också till den mördade personen, så anses han vara en inhyrd torped. Mördaren fick 12,5 års fängelse av tingsrätten och inte 18 år, för han endast var 20 år gammal när han begick mordet. Ytterligare en man, rapparen Bash, döms till 4 års fängelse för medhjälp till mord av tingsrätten eftersom han försåg Gävlebon med den moped som användes vid mordet. Senare, 2020, friar hovrätten Bash helt. Straffet på 12,5 års fängelse för skytten Samir vid mordet fastställs däremot av hovrätten. 20 augusti 2018. Sofia Mohammed, som kallades El Socato, kommer hem till sin villa med taxi klockan 3:03. Han har varit med Amir Mekki i Portobanus Marbella. 19 minuter efter hemkomsten, upprörd efter ett meddelande som når hans mobil, går han ut på gatan och låser upp sin bil. Skytten, Hamade, kommer ut bakifrån några soptunnor och avlossade 9 skott på nära håll och avrättar sitt offer innan han flydde på cykeln som han hade anlänt dit med en halvtimme tidigare. Augusti 2019. Vid klockan 9:58 på måndagsförmiddagen kom det larm om skottlossning i stadsdelen Ribersborg i Malmö. En allvarligt skottskadad kvinna hittades på Sergels väg och en mörkklädd beväpnad man med luva ses springa från brottsplatsen. Han filmas när han först springer fel
men sedan vänder och springer till rätt flyktbil. Den 31-åriga småbarnsmamman Caroline Hakim var på väg med sin man Niffe och deras bebis till barnmorskan när attacken skedde. Caroline höll sin bebis i famnen när skotten föll. Barnet föll till marken och skadades lindrigt. Måltavlan var hennes man Niffe, som kopplas till Danny Jude och den så kallade alliansen, motståndarna till Los Suecos. Men av oklar anledning vände sig skytten mot Caroline Hakim istället. Flera personer blev vittne till skjutningen och en boende lyckades filma skytten när denne sprang från platsen. I januari 2020 blev en 22-åring häktad för mordet, men häktningen hävdes senare i augusti. Den då 22-åriga mannen, som kallas Billy, tillhör en trio av bröder som numera samtliga är utpekade torpeder och lönnmördare i den undre världen. 31 oktober 2019. Vid klockan 22.02 på torsdagskvällen larmades polisen om en skottlossning på Högaholm i Malmö. Enligt uppgifter står 2 bilar mot varandra i samma körfält. En man i helt svart klädsel lutade sitt automatvapen mot ett biltak och sköt ett stort antal skott mot den andra bilen. Efteråt hoppade gärningsmannen in i en svart bil av mindre modell som ögonvittnet tror kördes av någon annan. Den 28-åriga bankiren låg svårt skadad vid en bil på en gräsplätt bredvid en cykelväg och hans liv kunde inte räddas. Den mördade 28-åringen ansågs vara bankir åt Amir Mekki. De har blivit kontrollerade av polis tillsammans under bilfärder och utlandsresor vid ett flertal tillfällen. På julafton så kommer det larm om skottlossning i Battersea i södra London. 36-åriga Flamur, tidigare bosatt i Malmö, blir ihjälskjuten utanför sitt hem inför sin fru och 2-åriga son. Skytten öppnar eld bakifrån och skjuter minst 8 skott som bland annat träffar Flamur i bakhuvudet. Han dödsförklarades direkt på brottsplatsen. Skytten hade köpt kläderna på Bauhaus i Malmö för att kamouflera sig inför morduppdraget i London julen 2019. Dagarna före dödsskjutningen spanade Malmöbon Anis vid offrets bostad i lyxiga Londonstadsdelen Battersea, förklädd till renhållningsarbetare och iförd latexmask. Det visar polisens omfattande genomgång av övervakningskamerorna i området. Då 24-åriga Anis, som är svensk och tunisisk medborgare, förnekade brottet och sa att han var i London för att Netflix and chill med en tjej. Men han blir av en domstol i London dömd till livstidsfängelse med möjlighet till villkorlig frigivning efter 35 år. Ytterligare 4 män dömdes för sin inblandning. Anis är kopplad till Amir Mekki som ligger bakom avrättningen. Framgår i Encrochattar att Danny Jude på sistone inte hade haft en bra relation med Flamur, eller Flamman, Flaggan och Huvudet som han kallades. Och enligt sina egna ord säger Danny Jude om mordet på Flamur: om jag ska vara ärlig så blev jag glad. 10 mars 2020. Vid klockan 5 på tisdagen kommer det larm om skottlossning i Tyringe utanför Hässleholm. Enligt polisen ska Niffe, mördade Caroline Hakims man, med andra män försökt att mörda Musti, tillhörande Amir Mekki-sidan. Första skottet från geväret missade och den andra fastnade i vapnet, så mordförsöket fick avbrytas när vapnet klickade. 4 män åtalades för mordförsöket. 22 mars 2020. Vid klockan 11 på söndagskvällen kom det larm om skottlossning i södra Malmö. När polisen kom fram till Västra Hindbyvägen vid Almtorget hittades en livlös skjuten man intill en port. Ambulanspersonalen konstaterade att den 19-åriga mannen var avliden. 19-åriga Romario ska ha skjutits med flera skott och avlider av sina skador. Romario ses ofta med och jobbar med krokodilerna som är med i alliansen med Danny, så Amir Mekki-sidan anses ligga bakom mordet. 5 maj 2020 släpps Alex Gara från häktet och den 9 maj 2020 på köpcentret Emporia i Malmö stöter de 2 olika grupperingarna på varandra i en affär.
Alex Gara-sidan som kopplas till Danny Jude och den så kallade alliansen. Och på motståndarsidan finns Amir Mekkis gruppering. Det blir bråk när Alex slår en av männen i den andra gruppen. Det blir tumult på platsen och Alex vill fortsätta attackera den andra gruppen och springer mot dem. De flesta har beväpnat sig med knivar från olika ställen i köpcentrumet, men situationen hinner inte eskalera mer och båda grupperna lämnar köpcentrumet innan polisen anländer. Alex har för övrigt blivit väldigt uppmärksammad när han 2015 i Tallhöjden i Norra Hammar, bara 16 år gammal, blivit skjuten i huvudet, nacken och handen av en Magnum 357 efter en konflikt med krokodilerna. Hans vän, en 17-årig pojke, dör vid samma tillfälle, men Alex, 16 år, överlever mirakulöst både skott och stickskador och ringer 112. Däremot så tror inte 112-operatören 16-åringen när han säger att han har blivit skjuten i huvudet, nacken och handen. 22 maj 2020 så är Danny Jude på Best Western-hotellet i Ängelholm. Från övervakningskamerorna framgår det att klockan 8:45 kommer Danny Jude ned med hissen och går till hotellets restaurang. Av en ren slump kommer han nära Salle, Amir Mekkis högra handsbord, och Salles fru reagerar på Danny och uppmärksammar Salle om Dannys närvaro. Danny tar sig snabbt därifrån och meddelar folk. Han vill att någon snabbt ska sätta GPS på Salles bil så de kan spåra och döda honom. Men lång historia kort så blir det inget utav det. 4 juni 2020. Efter då 23-åriga Amir Mekki som är dansk medborgare har varit på flykt sedan 2018 efter att ha varit misstänkt för flera sprängningar och mord på den spanska solkusten grips han i Dubai. Han var endast 20 år när han etablerade sig på Costa del Sol. Men hans gäng tillskrevs redan vid det laget minst 17 dåd hemma i Sverige. Spansk polis och Interpol hävdar då att Amir är ledare för det kriminella gänget som i spansk media kallas Los Suecos, svenskarna. Han är misstänkt för mord, narkotikabrott och penningtvätt. Amir ska hålla till i Spanien, Marocko, Thailand och slutligen i Dubai. Medan Amir Mekki sitter häktad i fängelset i Spanien går förfrågningar ut till spanska kontakter om det är möjligt att få han mördad i fängelset och hur mycket det skulle kosta. Det finns också en idé att kidnappa Amirs pappa och lägga hans huvud på Stortorget med ett grishuvud bredvid. 3 av de 6 åtalade medlemmar i det gäng som kallas Los Suecos döms till mer än 30 års fängelse vardera för sprängningar och utpressningar. Det handlar om Pappo, Hamadis lillebror, Rami Bank och Perparim. Alla de dömda såväl som de övriga 3 personer som är åtalade kommer från Malmö. Den 19 augusti 2020 häktades den idag 41-åriga gamla Danny Jude på sannolika skäl misstänkt för förberedelse till mord på Salle i Ängelholm. Polisen fick upp ögonen för det planerade mordet genom den internationella polisinsatsen som lyckades knäcka det krypterade telefonnätverket Encrochat. Danny blev häktad med ytterligare 2 män för sin inblandning i det planerade mordet. Danny skulle tidigare ha bott i Spanien en längre tid och Salle som skulle mördas var väldigt nära med Amir Mekki och hans bankir som mördades. Förutom misstankarna om mordplanerna pekas också Danny Jude ut som en av Sveriges största organisatörer av smuggling av narkotika från Spanien och Colombia till Sverige. Danny Jude har dock innan detta aldrig fällts för några grövre brott, även om han har figurerat i flera utredningar och länge misstänks vara en ledande kriminell i Malmö. Han döms till 5 års fängelse för narkotikasmuggling i Göteborg. Därför när han senare fälls för förberedelse till mord på Salle så får han endast ett fängelsestraff på 1 år och 6 månader. Efter en uppgörelse med åklagaren i Spanien berättade Hamade från Amir Mekkis Los Suecos gäng från Malmö i Malagas tingsrätt att han med pistol i maj 2018 sköt ihjäl Maradona utanför en kyrka och han bekände även mordet på narkotikahandlaren Elso Catto nära dennes hem i Estepona i augusti samma år. Amir Mekki erkänner att han hjälpte till vid mordet på Elso Catto. Amir sa i rätten att han uppehöll Elso Catto under en middag före mordet så att mördaren skulle veta var offret befann sig och kunna förbereda dådet ordentligt. Flera av de andra inblandade erkänner olika former av medhjälp,
bland annat kring hanteringen av den motorcykel mördaren flydde på vid det första mordet. Hamad är den erkända mördarens bror Pappo, liksom Amir Mekkis bror Fakri, tar på sig att de hjälpt till att gömma undan motorcykeln efter mordet. Pappo avtjänar dock redan ett långt fängelsestraff för flera fall av sprängningar och utpressningar i Spanien, vilket han ska avtjäna minst 35 år av. I utbyte mot sina erkännanden gällande morden fick de misstänkta rejält nedjusterade straff. Straffet för skytten, nu 29-åriga Hamade från Malmö, på cirka 5 år, och han fick sitta inlåst 1 år till och är numera frigiven. Erbjudandet från åklagaren var för bra för att säga nej till. Tvungna att ta det här alltså. Hellre sitta 1 år till än att riskera på 50 år.